Jag heter Erik Pettersson Ruiz och är mjukvaruingenjör inom bank och finans på CGI. Jag är utbildad civilingenjör inom datateknik från KTH och jag började faktiskt min karriär på CGI genom att skriva mitt examensarbete inom hur artificiell intelligens kan användas för att bekämpa penningtvätt som görs med kryptovalutor. Därefter så har jag också fått jobba med förvaltning och utveckling av ett helt radikalt annorlunda system som COBOL och Stordator. Men nu senaste året då så är jag tillbaka med AI och jag hjälper nu våra finansiella kunder att implementera generativ AI för att öka produktiviteten och minska riskerna som finns kopplade med mjukvaruutvecklingen. Jag skulle nog säga att jag ser AI som en lika stor drivkraft som internet var för 25-30 år sedan. Vi kan ju se att AI har redan revolutionerat flera branscher och det är nog ingenting som tyder på att det skulle förändras i framtiden. AI har faktiskt hjälpt oss nu att effektivisera, automatisera olika processer och också hjälpa oss att analysera stora datamängder som då underlättar för oss att skapa bättre produkter och tjänster som är då mer anpassade efter användarnas behov. Om vi tittar just på mitt exempel och det som jag jobbar med, alltså applikationen av generativ AI på mjukvaruutveckling, så kan vi ju se att det finns en markant ökning av produktiviteten hos mjukvaruutvecklarna samt kvalitet i den kod som de genererar. Självklart så finns det ju risker som är kopplade till detta, etiska och sociala, och det är vi fullt medvetna om. Men vi ser AI mer som ett hjälpmedel eller verktyg som kan underlätta vår vardag. Dock blir det ju allt mer viktigt att vara källkritisk. Jag skulle säga att det som kännetecknar oss gentemot våra konkurrenter är sättet vi jobbar med våra kunder. På CGI så ser vi oss inte själva som en extern del av kundens verksamhet, utan vi är snarare tekniska partners. Genom att jobba på det här sättet så underlättar det för oss att förstå deras mål, deras utmaningar, deras affärskultur, vilket då hjälper oss att adressera och bemöta deras behov på ett helt annorlunda sätt. Det som kännetecknar just CGI:s företagskultur skulle jag säga, det är att vi bygger öppna och ärliga relationer, inte bara med våra kunder men också internt inom CGI, vilket jag värderar väldigt högt och har fått mig att stanna här i flera år.